Hej! Jag har lite konstigt ord, alltså det är lite fattigt. Ja, hej. Idag ska jag ut. Jaha. Nej men det är så här, jag var sängliggande och jättesjuk i en vecka. Och sen trodde jag att jag blev frisk, så jag började göra saker. Nu mår jag bra. Jag är frisk! Woo! Och sen blev jag jättesjuk igen. Jag är fortfarande lite frisk. Och låg i min säng i en vecka. Jag är fortfarande sjuk. Och det är det som har hänt nu. Jag blev sjuk igen och orkade ingenting och har legat inomhus i en vecka. En vecka. Ja. Känner ni igen det här problemet? Att när ni är hemma sjuka, om ni har långt hår nu, så bryr inte ni er om ert hår. Och då i slutet av er sjukdom så har det bara blivit ett får. Bortsett från det då, så tänkte jag idag göra något nytt. Jag tänkte gå ut och gå och åka pulka och ha kul i snön, för det har börjat snöa. What the f***? Jag har missat allt. Det ska tydligen vara typ 20 minusgrader ute. Det är jättekall. Vi får se. Kall. Och jag tänkte samtidigt ta med er och berätta lite om hur jag tänker att det nya året ska vara. För jag har tänkt väldigt mycket på det de senaste veckorna. Den senaste veckan. Så nu tycker jag att vi går och pulka. Och halvvägs i mina kläder inser jag att jag har inga täckbyxor som passar. Så nu har jag alltså satt på mig mammas eller pappas täckbyxor. Ännu oklart. Det här är alla byxorna jag har. Från den här sidan ser de inte jättehemska ut. Och sen här ser man att, amen. Oh, hell no! Det första jag har tänkt på för året är att jag har lite... Vadå? Vilken backe ska vi åka i? Vi åker i den där borta. Att jag lite typ tappat min personlighet och mig själv i min kanal. I alla fall på senaste. Och jag vill verkligen få tillbaka den kontakten. Yeah! Och jag vill verkligen få tillbaka den kontakten med er och vara mer personlig. För att i grund och botten så är det min kanal och det är det jag vill vara. Jag vill visa er delar av mitt liv och saker jag tänker på och saker jag funderar på. Det betyder samma sak. Och därför tar jag med er på sånt här. En pulkaåkning, Rayman Family Style! Woo! Ska vi båda åka den här nu? Är du redo? Ja. Vi lär ju dö. En sak jag har tänkt på, det är så här, vi uppskattar inte riktigt naturen längre. Har du tänkt på det? Alltså, vi är alltid inne hela tiden. Man borde väl gå ut ibland och bara vara. Det kan finnas gott ute. Eller hur? Jag älskar det här. Vad som är stuntman och ramla fett coolt. Ja. Fett coolt. Där är hon. Fett coolt. Det är en väldigt bra dag idag. Ah, jag missade det. Okay. Ja, det är en väldigt bra dag idag. Jag känner mig mycket säkrare i det här. Nu ska det ser ut som ett ollon. Kolla vad fint det är. Hej då, Ege! Du åker i skogen! Och nu har jag åkt pulka! Jag hoppas ni tyckte det var kul, det tyckte jag. Och jag ska börja ta mer på sånt som jag tycker är kul på riktigt. Och inte göra massor bara för att det får mycket visningar just nu, bla bla bla. Så ska inte jag bara göra videos när jag tar med er på pulkaåkning. Men alltså så här, som sagt, jag ska försöka satsa mer i år. Och det är jättetöntigt, det är så här, nyårslöfte, jag ska kämpa mer, jag ska satsa mer. Men alltså jag ska verkligen
försöka. För jag tycker det här är kul. Och ibland glömmer jag bort det. Så kommentera saker ni vill se i kommentarerna. Och så ska jag se till och fixa lite av det. Och så ses vi nästa söndag med en helt ny video. Hoppas ni tyckte om den här videon. Tryck på hela knappen så vet jag. Och så ses vi nästa söndag med en helt ny video. Jag sa något i fel ordning. Jag började fel. Ah, ja. Hejdå!